Uppgift 25. Sydafrika består av 9 provinser som ni ser i tabellen. I tabellen ser du folkmängd och area för varje provins. Ja, frågan där. Kevin och Veronica diskuterar vilken provins som är störst. Kevin påstår att Gauteng med Gauteng. Medan Gauteng här. Medan Veronica anser att det är Northern Cape. Mm. Hur tolkar de tabellen när de ger så olika svar? Ska vi titta med Kevin först. Varför tänkte han att det är? Jo, det är 10,5 miljoner i en liten område. Så Kevin tänker på att största folkmängd då. 10,5. Okej, okay. Men däremot Veronica tänker på area istället. Så Kevin på, tänker på folkmängd. Veronica tänker på area. Eller yta av Northern Cape då. B-frågan, här är B-frågan. Nedan visar 3 olika förslag på olika på diagrammet över provinsen. Folkmängd. Vilket diagram visar de 3 provinser som har störst folkmängd? Motivera ditt svar. Mm. Skulle kunna se att den här ser du att vi har ju 10,5 och sen vi har 10,3 och sen var det nästa 6,6 då. Den här två, 10,3 och 10,5, de är inte så långt ifrån varandra. Om vi skulle tänka på den här och den här 10,3 till 6,6, de är långt ifrån varandra egentligen. Så vi skulle kunna tänka att det är diagram 2. Därför det är inte nästan exakt lika, men inte riktigt lika och sen lite mindre här som vi ser. Mm. Gauteng är den provins som är folktätast. Ungefär hur många personer skulle bo i Sverige om vi hade samma folktäthet som Gauteng. Så vi ska först räkna ju hur många som bor i varje. Kanske kan göra så att vi ser så hur vi gör sen. Okej, okay. Ska vi titta. Vad säger den? Det finns bara ju 17 000 dividerat med. Nej, det är tvärtom. Alltså hur många som bor? 10 500 000. Så. Dividerat med hur stor är ytan. Så får vi hur många som bor varje kvadratkilometer. Så är vi 17 000 då. Varför 17 000? Därför det står 1000 där. Så har vi 6617 ungefär som bor varje kvadratkilometer. Så har vi ju 450 000. Då multiplicerar jag det med 450 000. Så. Så ni ser nu är att det är jättemycket. Så om jag ska hålla det här nu då. Så här är det 3 där. Det ni måste göra så. Så. Det måste vara 277 miljoner. 941 176. Eller cirka 278 miljoner. Som skulle bo i Sverige om vi har samma täthet. Okej, jag ska kolla hur jag gör det. Jag gör det så här. Det bor 10 500 000. Så. I Gauteng. Och sen. I en liten yta. Det är bara 17
1000 kvadratkilometer så fick jag cirka 617 människor eller stycken per kvadratkilometer. Så om i Sverige om skulle bo 617 stycken per kvadratkilometer i 450,000 kilometer, kvadratkilometer, så skulle det kunna finnas den här då, som vi har haft där. Mm? Men det är bara 9,2 stor där, men vi är väl nästan 10 miljoner, eller mer nu kanske.